Ja, vi gör ju det också. Vi tycker att man kan göra både och. Och nu har vi ju tagit fram 1 miljard kronor som vi ska satsa på att bygga ut cykelvägarna i Stockholm fram till 2018. Men det är också viktigt att ha en kommunikation med cyklisterna. Och det vi gör när vi står och delar ut såna här tackpåsar, det är också att vi pratar med cyklister och tar emot synpunkter. Och det här gör vi 2 gånger om året, och jag själv får väldigt mycket input, vilket förstås styr det vi beslutar om i slutändan. Så att, det gäller ju att vi tar fram resurser och pengar och bygger mer cykelbanor, men vi ska göra rätt saker också. Och är det någonting vi lär oss från andra städer som arbetar med cykling, är att man måste faktiskt ha en dialog med cyklisterna och lyssna på cyklisterna, för annars blir det lätt fel. Cykling funkar inte riktigt som andra trafikslag, utan det finns en helt annan logik i cykling som vi som cyklar ofta förstår. När vi kliver av cykeln så kanske vi inte förstår det längre, men när man sitter på så förstår man. Så därför är det viktigt att föra dialog och kommunikation också. Som sagt, det ena utesluter inte det andra. Det är viktigt att komma ihåg det. Vad får du för synpunkter från cyklisterna som vi står här på Slussen just nu? Det är ganska mycket folk. Så vad säger folk? Är de glada åt det de får? Ja, med risk för att låta som en reklampelare så för politiken, så faktiskt är att folk märker att det har blivit en skillnad i politiken, att vi pratar om cyklister och om cykling som någonting som finns på riktigt och någonting som kan lösa Stockholms både miljöproblem och framkomlighetsproblem. Och det uppskattas av många. Men sen är det förstås också det här att Stockholm har ju vaknat ganska sent när det handlar om att bygga ut mer cykelbanor och sådana saker. Och det får jag förstås också synpunkter på, att det måste byggas mer här och var, måste sopas bättre. Och det är förstås saker som vi jobbar med. Och jag brukar säga att ibland är det som att vända en oljetanker. Det går inte riktigt på ett kick, utan det tar lite tid och det kräver rätt mycket engagemang för att göra det. Men det engagemanget börjar komma nu. Det finns i staden och det finns resurser, så att det är bara att se till att vända den här oljetanken nu.